jag för er nu vill berätta om en gatans handelsman som på Stureplan jag råkat, och Kalle heter han. Med en låda upp på magen både morgon, middag, kväll. Kan du höra hur han är ur och skudrager denna ritornell? Här var det varm korv, här var det varm korv, härlig varm korv och med och utan bröd. Här var det varm korv, här var det varm korv, ingen rusning, var vänlig bilda kö. Om du tar en tripp till Råsis när de spelar fotboll där, ska du se att även Kalle är med och gör affär. Och när du på målet sugen ger han dig ett extra mål, och med tjänstjargång under spelets gång hörs bland publikens vrål. Här var det varm korv, här var det varm korv, härlig varm korv och med och utan bröd. Här var det varm korv, här var det varm korv, ingen rusning, var vänlig bilda kö. Var det glass i struta, socker, dricka, cola och choklad, mot en härligt stoppad korv, förlåt jag bara frågar jag. Här var det varm korv, kom och köp varm korv. Här var det varm korv med mycket senap på. Här var det varm korv, här var det varm korv, prima vara, den bästa du kan få. Här var det varm korv, här var det varm korv, härlig varm korv med mycket senap på. Varm korv och med och utan bröd. Här var det varm korv, här var det varm korv, ingen rusning, var vänlig bilda kö.